Hej och välkomna till Sundhult. Nerbetat, nertrampat, lite kvar. Det ser ut som det är dags att flytta djuren här från den här biten. Och det är det jag tänker göra idag. Ja, dags att flytta solskensfarmarnas djur nu. Här i Sundhult. Som ni ser så har de trampat ner och betat ganska rejält här. Så nu ska vi flytta dem till den här biten istället. Vi har öppningen där nere. För att flytta över dem. Så jag ska gå dit ner nu. Ja, ni har hört det förr. Jag använder modern teknik i form av elstängsel för att hålla ihop koflocken lite för att få ett bättre tryck så att de trampar ner ordentligt och att de gödslar jämnt över den biten där de går. Och så flyttar vi dem oftare så vi får bra bete på det som finns här plus att gräset får vila. Det blir värre för parasiter att leva. Och dyngbaggarna i gödselhögarna får jobba och dra ner näringen i marken. Och vi trampar ner det som vi kanske inte vill ha lika mycket. Vi använder djuren istället för att gå hit och slå med röjsåg eller köra betesputsar och sånt. Så använder vi den här metoden istället. Här ser vi. Ja, de har betat. De har gödslat. Och de har trampat ner. Tyvärr så har vi ju en del veketåg på den här biten. Och veketåg, det hette det, eller heter det ju för att man en gång i tiden gjorde vekar av det här. Då så tog man och skalade stråna. Man lät bara en liten del av skälken eller sidan av strået vara kvar. Och så skalade man så att man blottade märgen och använde märgen som veke, helt enkelt. Och på den här biten så har vi en hel del veketåg. Och vi har försökt att slå av det och lite olika. Men nu försöker vi att använda mer intensivt bete. Så vi har ett 20-tal kor här nu som går. Och så får vi försöka räkna ut hur stor yta de som räcker för dem ungefär för 2 dagar för att vi ska kunna bearbeta marken på ett bra sätt. Så får vi se om det ger effekt över tid helt enkelt. Det är dags att öppna här. Kom då, kossorna! Kom då! Öppnar vi den här också. Men här ser man ju skillnaden mellan där de har gått nu i 2 dagar och där de ska gå nu i 2 dagar där, så är det viss skillnad. Sådär. Kom då kossorna, kom då, kom. Kom då kossorna. Kom då kossorna. Allihopa, kom då. Kommer de på led här? Ska de väl bli glada när de får nytt bete? Kom då kossorna. Kom då kossorna. Kom. Ja, kom då. Så ja. Kan få gå in där nu. Ta ett steg till in där. Och så kommer vår tjur Citron här också. Hej Sandcitron.
Och små kalvarna kommer också. Får ni ta och gå in här så ni släpper förbi de andra. Så ja, går du också lite in citron så du inte stoppar upp. Så. Nu kan ni gå in där. Jättebra. Spring ni in där allihopa. Ja, då går vi in. Så där ja. Nu har de nytt bete igen. Ett par dagar. Se om vi kan räkna dem i gräset här också. Inte helt lätt när gräset är så pass högt. Ja, här borta är kalven. Såja, där! Ja, och jag säger hej hej från Sundhult.